Du har följt Per på 22 stopp hela sommaren. Nu ska jag äntligen få träffa honom. Hur känns det? Det är bra. Det är bra. Är du nervös? Förlåt? Jag frågade, är du nervös? Ja, lite kanske då. Lite. Jo. Ja, ikväll gäller det. Då gäller det för mig att hålla tungan rätt i mun och komma ihåg alla dessa miljarder strofer av lyrik som jag har totat ihop i mitt liv. Men jag skulle vilja veta, vad har du förväntningar på kvällen? Vad ser du fram emot? En riktigt bra kväll alltså. Många bra låtar. Grymt. Ja, det ska vara bra. Roligt. Jättekul. Ja. Great. Very amazed about it. Because Pergis was yesterday he was just awesome. Just awesome. Mina förväntningar för ikväll är en grym konsert för att han är grym själv. Yay! Mina naglar är gjorda igår och det är Per. Jag lagt in dem i min dator typ och så skrev den ut och de är typ hur coola som helst. Hola, llegamos desde Argentina para ver a Per Gessle y le mandamos un beso. Bueno, estamos aquí solo por él. Macarena, dale, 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 cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Ey, Macarena! ¡Somate de rey, hey, somate de rey! ¡Gimme de hunger, gimme de nam! ¡Wow, gimme allt du vill och allt du kan! Hör du sången de spelar på radio? Varje ord verkar handla om dig. Det har varit en fantastisk sommar. Jag vill tacka så mycket för att du har hängt med. Och vill du fortsätta så kolla in hemsidan www.enhandyman.se. See you around. Berätta, hur gick? Ja, jag har fått en skiva signerad. Ja, så ja, vi ska kolla om jag och PG ska mötas upp sen. Vi stod och snackade och så här... Det var typ som jag hade trott att det skulle vara. Vi hittade varandra direkt.